Där ska vi bara. Nu behövs det en kall bira. Nu ska vi en kall öl. Jag har lagt in en back som ligger längst nere i botten. Den ska vi hämta. Ligger på. Far på. 4 meters djup någonstans. Oh, jävlar. Right. Ja. Då ska vi se. Öringhamns bryggeri. Vi hämtar ju bärs. Ah, Öringhamns bryggeri. Probably the best beer in the world. Woohoo! Ah, satana. Vitto. Woohoo! Gott, mer bärs. Det finns en till där nere.